Vi går stående gående vid Östlingsvägen. Hjälpt uppfattar, vi har koll österut. Foxtrot, har ni någon satchel, frågan? Foxtrot har en satchel. Foxtrot, jag vill att ni lägger er satchel på kanonen som finns väster om min position. Kom. Det är uppfattat. Höger så att säga. Kolla så att det är lugnt för oss, så går vi upp till den här jäveln. Jajamensan. Hur jävlar? Foxtrot, vad var det som exploderade, frågan? Vet ej, tror du det var Victor Lima som sköt? Jag tror det var Victor Lima. Victor Lima från Echo, var ni som sköt, kom? Från Victor Lima svarade jag och tog ut artillerikanon. Slut, kom. Ja, det är ju precis fattat. Foxtrot var precis beredd att spränga den med satchel, om jag fattade det rätt, kom. Ja, Foxtrot bryter in där. Vi har rapporterat kanonen längst norrut, så att säga, längst stranden. Den är fortfarande orörd, men nu är den apterad och redan sprängas. Sen ytterligare en söder om Foxtrots position. Ja, det är uppfattat. Echo kan ta ut den. Tracer, ta över din grupp och gå på vänster sida. PV ligger en bit ut från trottoaren, så ni kan ju gå på insidan av hans skottlinje. Så från Echo, vi kommer röra oss mot kyrkan på baksidorna. Är det uppfattat? Hopp. Folk som uppfattar, vi är på väg på mot kyrkan rakt på, så att säga. Ja, det tar vi, tar vi. Ja, det. Echo Alfa från Victor Lima, kom. Echo Alfa, lyssna. Föreslår att Victor Lima hjälper till att säkra kyrka. Vi kan ge birdseye views som hjälper till att bekämpa mål vid behov. Slut, kom. Bra plan. Echo kommer gå in, så vi håller bara framsidan om de skulle komma hit, så att säga. Så dubbelkolla om ni skjuter där nu, för de kommer snart dras in där. Fortsätt Alfa från Echo Alfa, vi kommer undersöka ett skyttevärn som Victor Lima sköt på en... Stryk det där, Victor Lima åkte just ner. Vi kommer kämpa på skyttevärnet som finns, undersöka vad som finns där. Slut. Ja, det är uppfatt. Att Fox tar syn på Downa Littlebird. Klart slut. Nu kommer piloten här, så täck honom. Tracer och oj, nu sen är fel. Tracer, tar ni fram till piloten. Sådär. Står vi rätt med den? Ja, precis. KSP höger, förlåt. Echo Alfa har kontakter på vår vänster sida. Helikopter! Victor Lima, kan ni slå ut den för att vill att ni gör det omgående? Kom. Vi rör oss upp på krönet här. Splinta upp där. Lägg innan ni ser över krönet. Ja, det finns ett par sköna stenar uppe. Vi fortsätter fram till dem. Kontakt, 8 meter i tid på vägen där precis. Åh, nej. Spränger den ifrån oss. Victor på något. Victor Lima från Echo Alpha, vi kommer skjuta en raket på helikoptern. Slutkom. Oh shit. Tracy, vi har PK-nätter som fortfarande är vid liv. 135. Jag vet inte fan hur det gick för stöcken. Han borde vara död. Ja. Och PV, jag har också två. Så det är liksom, du kan skjuta på träd. Nej, låt han skjuta. Jag har fortfarande 4 mag kvar. Så det är
kunde bara blåsa på. Mm. 457 grader. Han är innanför muren. Ja, jag såg han, men han inte skjuta. Han är på Då kan man också göra. Jävlar, en kille, men han är typ 1,3 km bort. Får man se filmen innan, eller är filmen uppe idag, tror jag.